Vi är på en unik plats där ingen tidigare utrett. Gud där borta. Wow! Där du står nu är ett av de kanske största cold casen som finns i Norge. I den här bilen så färdas det 3 personer. Man kör alltså den här bilen över en kaj och i vattnet. 2 av dem dör. Det här är helt makabert. Han blev anlitad. Du tar livet av dem, sen försvinner du. Han som sitter där, en av väldigt mäktig politiker i Norge. Andra världskriget speglar ganska mycket av det här. Nazismen och tyskarna. Det är någon som kommer. Kan du göra det en gång till för oss? Wow. Men ska vi testa en S-test? Du sitter i stolen som användes under rättegången. Står det vid Niklas, precis vid Niklas. Rör Niklas huvud. Shit Christ. Hela jävla stolen flyttar ju på sig. Vi har tagit oss till Nordnorge och till ett helt unikt ställe. Ett stort bilager som är hemligt för de flesta. Det som finns här alltså, det är en sån historik i bilar från andra världskriget till ett av de största cold casen i norsk historia. Vi är på en unik plats där ingen tidigare utrett. Ja, vi står ju precis nu framför äldre bilar. Från alla dessa olika årstider höll jag på att säga. Men den kommer att tillverkas. Alltså det är bilar som är över 110 år gamla här inne också. Ja, jag tänker vi kan ta det här cold caset. För det är ju hett här i Norge fortfarande. Och bara så att inte missa någonting. Så är det en som heter då Marie Honoria Halling Wulfsberg och Gullbrand Oskar Johan Lunde. 1942, alltså mitt i pågående andra världskriget. Så åker då deras bil. De sitter i baksätet och en chaufför ner över kajen. Ja. Och de i baksätet då drunknar. Linde här, han var ju högt uppsatt inom nazipartiet. Ja, precis. Andra man, om man säger så, det är nazipartiet som fanns där. Och så finns det en till som är lite högre. Men de här två, alltså, hon och han dör ju. Men chauffören klarar sig. Och sen efter det så, bilen måste ju ha hamnat i vattnet. Sen plockas den här upp då och hamnar på den här åkern och grävs ner. Varför? Ja, otroligt. Ja, kring den här bilen så säger då ägarna av det att man känner verkligen hur det blir väldigt kallt runt det. Man får alltså gåshud. Och det är ju som sagt helt unikt att få tillgång till att utreda dels alla de här bilarna men just det här cold caset som är här i Norge. Men det ska ju också ha tanke att det finns andra historiska grejer inne som också har en innebörd. Det finns bilar som de hittar bakom väggar. De har allt möjligt här som går långt tillbaka. Så vad som finns kvar här, eller vad vill man komma hit, det blir intressant. Men vad kommer våra maskiner säga? Vad kommer vi få komma i kontakt med? Det är som sagt, andra världskriget speglar ganska mycket av det här. Nazismen och tyskarna. Men jag tänker så, vi kommer inte köra något övervak idag. Nej. Vi kommer däremot ha 2 kameramän som går runt. Och jag tycker vi tar in Vilma. Så går vi in och så får hon tuna in, vi tar med lite instrument och så ser vi vad som händer. Så kör vi. Kör. Då ska vi se. Ganska trångt att komma in här. Oj. Ja, men du som sagt, du har inte varit här. Nej. Nu. Utan vi kan ju säga att du kommer se en väldans massa bilar. Ja. Och av blandade karaktär kan vi säga. Det var jag. Ja, och vi får väl se var du känner att vi ska gå om du får till det något speciellt här kring de här bilarna. Här, oj. Alltså det är många som vill prata. Det är jättemånga som vill prata. Eller om det är energiminnen. För jag tror att det här är en plats med väldigt mycket energiminnen också från de här bilarna. Så att ibland så kan det vara lite svårt att skilja på det. Men jag ska berätta vad jag känner in. Och när jag står här, då är det som att en man kallar alltså, på mig. Hur det låter. Som att något smyger med oss här efter kanten. Lyssna. Där, jag trodde det var Johan som Nej, var. Johan är där. Jag trodde också det var Johan. Han är där.
Då är det någon som är efter väggen typ. Efter den kommer. Den har följt oss hela vägen när vi har gått. Så har det tassat och knastrat. Undrar om det var den som visade mig hit då kanske, tänker jag. För här får jag in en man. En man som... jag vet inte om han har ägt den här. Alltså det handlar ju inte om föremålet, men mannen är kopplad till bilen. Liksom. Han knäpper i glasen. Alltså att det låter som att det nästan knackar i rutorna. Finns det några rutor ens där? Alltså, om man tänker på byggnaden. Några få finns det nog få, men det är, det är otroligt många bilrutor där. Ja, så vi får vara uppmärksamma med det i så fall. För det är så han försöker liksom kommunicera. Och han är mer... alltså han vill hälsa till ägaren att tack för att man tar hand om det här. Och han är ju här av den anledningen att liksom, tack för att du bevarar det som är mitt. Och för att det också finns en plats att minnas det här och våra föremål och så vidare. Så det är en trevlig man. Och han har helt gått över till andra sidan så att han kommer bara för att visa tacksamhet egentligen. Men det är han som knackar, om man har hört liksom att det låter på glas så är det han som gör det. Vi kan säga det, den här bilen du såg framför nu, det är en av Norges mest äldsta bil. Ja, jag tror det var från 19. Vi har ju lite information, men du ser inte dem för vi har ju vänt ner all information. Som du ser, från 1905. Oj. Så att det är ju en speciell bil som står här. Ja. Så det är intressant att du går till den här först. Verkligen. Av alla. Ja, faktiskt. Spännande. Okej. Ingenting på värmekameran. Jag ser ju massa värme, men vi reflekterar ju en del. Det är ju plåtytor och glasytor, så våra reflektioner, värmen går in i det också. Vad känner du att du vill ta vägen här nästa? Vi fortsätter nog, kanske tog stopp här. Ja, det är inte jättelångt man kan gå i, men du kan ju gå dit du vill. Jag vet inte vilken bil det är nu, men det är någon av de här fordonen som finns i hela lokalen som har varit med om en olycka, alltså man har kört på någon. Man har omkommit, man har kört över en person och den som blev överkörd, det är det som är anden som berättar. Och han kommer, det är också en han säger till mig att jag blev ihjälkörd utav en av de här bilarna och därför är jag här för att kommunicera. Och han var ganska ung och han kommer egentligen för att visa att jag har fått frid. Och det är ingen där bakom, va? Alltså nej, Johan gick inte runt Johan är där. Aha, jag såg en kvinna som rundade bilen. Hon hade typ en bröllopsklänning på sig. Okej. Ja. Oj, vad tydligt det där var för mig. Hon bara gick där liksom runt. Ja. Men är hon mellan eller bakom den här bilen? Ja, hon går liksom, kanske svårt att visa, men hon rundar så här. Så det är som att hon kliver ut ur baksätet ur den här och går runt bilen. Okej. Har vi någon dam som är här? Som är runt bilen, som vill säga någonting till oss? Vilma får ju se dig. Wife. Fru och Gud. Tack för det. Vill du något mer du vill? Vad vill hon? Är det någonting hon vill säga eller är det någonting hon vill förmedla eller varför? Ja, jag försöker att fråga liksom vad är det hon vill, men det känns som att hon lite typ suger på karamell. Alltså Okej, kanske kommer sen då. Ja, exakt. Då är det här jag tänker stanna upp. Det känns som att jag har med mig en pojke. Han kommer inte med så mycket historia, men han visar att det är en hel familj kopplad till någon utav den eller den. Det är därför han kommer. En väldigt förmögen familj. Och den här pojken berättar om hur... Alltså han berättar en historia att hans pappa var väldigt... För jag ser filmen eller serien Ondskan i huvudet. Och det refererar ju till det han försöker berätta. Att hans pappa var väldigt... Så här, skulle uppfostra och slog pojken. Och att det var det som var att uppfostra. Och det talar jag om för mig att det var förr i tiden. Liksom, att det var så. För han pratar om internat och så vidare. Och den här pojken rör sig. Han springer liksom... mellan här, det här stråket där vi stod på led nyss. Och att han, eller springer, men han rör sig i alla fall här i kring.
Men han kommer inte med så mycket så. Men det är han man kan höra när man hör att det går någon här. Och går runt bilarna liksom. Det känns som den där damen vill prata nu. Hon där borta vid bilen som rundade. För att när jag var där och försökte prata till henne, då var det mer som att hon var skygg. Hon var blyg och bara, vad gör ni? Varför så? Men nu har hon samlat sig och jag dras tillbaka dit igen. Till den här kvinnan. Så det är om vi går tillbaka dit och försöker få fram något mer. Eller om vi släpper henne och fortsätter. Nu, bilen. Statiskt. Statiskt. Pekar var? Mot den platsen där. Neråt. Du dyker upp från den platsen. Ska vi vänta med kvinnan lite grann där borta då? Och nu dyker upp i bilen. Så, ljud där borta. Oj, det var kvinnan där borta. Så om du, får jag bara göra så här. Om du går där borta, ser att jag har lagt en grej uppe på biltaket där. Kan du röra i den? Det låter som någon bra fötter, hör ni det? Ja. Lät som någon gick. Ja. Ja, men det är den här pojken. Är det som pojken går. där? Ja, det är pojken. Jag hör det här ljudet. Och det är borta vid den bilen som Wilma pratade om innan. Och det var intressant att den pekade först dit och sen pekade den dit vi såg damen. Och nu pekar den där du pratade om pojken. Men nu vandrar den tillbaka dit. Och där släppte den. Så om vi väntar med kvinnan lite till då. Om hon vill komma hit och säga någonting. Ja. Om hon vill förmedla något. Ja, det visar sig. Ja. Hon får vänta, annars får hon komma. Och det är ganska svalt här inne. Det är 11 grader bara här inne. Ja. Så det är inte varmt. Nej. Är det inte någon som går? Jo. Helvete är det. Hallå? Jävla raska steg, hör ni inte? Jo. Någonstans. Vet du när du gick så där Niklas? Ja. Lät det som du marscherade. Ja. Nej vänta, vad sjukt. Var är du Johan? Det var Johan. Det var jag såg fan inte ens podd. Helvete. Vänta, det är bara just här. Mellan här också nu. Du som går omkring här nu, kan du komma hit mot oss är du snäll? Jag kan inte säga, jag vet inte om det är den fläkten. Det är inte konstigt. Det är inte hela tiden. Nej. Det känns som att det är någon som lurar här i bakgrunden hela tiden. Kan du knacka på någonting? Det finns massa föremål här. Det sjönk med 1 grad till 10. Det pendlar det här mellan... Det var 10,1, nu är det 11,0. Jag var nästan 90% säker på att det är fläkten. Det återkommer på ett visst läge när du står så hör du det. Okej. Så jag vet inte. Men det är något som låter Men vi längre har inte bort. hört det innan och helt plötsligt så kommer det så jag vet inte. Så nu har vi fått av de här fläktarna. De gav ifrån sig ett visst ljud så det är svårt att kunna lokalisera exakt om det är steg vi hör eller om det är en naturlig orsak till det här. Men nu är det helt tyst. Så nu om det går någon, då går det. Ja, då. Så får jag kolla på det då. Men fortsätt vi nu. Var var vi? Jag tror att vi fångade upp den här soldaten, eller han som har varit i militären. Den mannen. Wow, Ja, wow. tack. Bra, det är Precis. Om du vill att vi ska komma ner dit till dig och kommunicera. Kan du göra det en gång till för oss? Är det den här soldaten som är där? Eller är det en kvinna med vit klänning, bröllopsklänning som går där?
Här får jag spindelnät, eller att det känns som spindelnät på händerna. Och så får jag ont här, mitt mellan brösten. Jag vet inte varför, men det gör väldigt ont inifrån. Liksom, det hugger till. Och det kom när jag gick förbi den här olycka av något. Ja, jag snappar upp olyckan igen. Som jag nämnde i början, om ni kommer ihåg. Det är det jag får in här. Frågan är... Antingen så är det den kontakten jag har, den anden igen som kommer och vill prata om det. Eller så är det kopplat till här, att nu har vi hittat hit liksom. Att det är kopplat till just den. Den anden som har kontakt med, var det en kvinna eller man? Eller? En man. En man som kopplat dit? Ja. Och det var en olycka säger jag. Okay. En ung man, så att det var ingen äldre utan kanske 25-30. Och så fort jag har bekräftat honom, alltså förmedlat honom, så lägger sig. Så nu känner jag ingenting. Så att det var nog bara liksom det som han ville ha sagt. För att nu känner jag mig vanlig igen och att det släppte. Men den olyckan, där, får du fram någonting mer kring olyckan? Jag ser en parad. Jag ser att det är en bil på en gata. Det står massvis med människor på sidan. Och att det är en parad och att bilen är i första ledet. Gud vad jag ser grejer. Bilen är i första ledet. Sen så marscherar. Det är en massa människor bakom. Och det här är en person i ledet som står och tittar på det här som blir påkörd. Och det är den anden jag har kontakt med som blir påkörd av den här paradliknande grejen. Så jag ser hela scenariot nu. Och det har skett, jag tror att det har skett här i Norge. För jag ser norska flaggan i paraden. Ja, det var ljud bakom Niklas igen. Ja. Du kan väl säga så, den bilden du står jämte. Det är ju någon form av olycka kring den. Okej. Där du står nu framför är ett av de kanske största cold casen som finns i Norge. Oj. Och i den här bilen så färdas det 3 personer. Och 2 av dem dör i en olycka eventuellt. För chauffören kommer ut. Man kör alltså den här bilen över en kaj och i vattnet. Med det sagt, kan du få in någonting mer kring den här? De 2 personerna som det handlar om, de ser det faktiskt i baksätet på bild. Ja, jag känner ju verkligen av alltså det som hände, för att jag får jätteproblem med lungorna. Eller jag får väldigt svårt att andas. Känns som att jag har vatten i hela lungorna eller att jag liksom drunknar. Oj, ja, väldigt intressant. Den här tredje personen som eventuellt överlevde, alltså som de inte... Det känns som att han var bara en chaufför, alltså han har ingen koppling till de här 2, utan till synes så var han bara en chaufför, men att det här var uppgjort. Alltså han hade en uppgift att ta livet av de här 2. Det får jag jättestarkt. Okay. Han blev anlitad som torped eller vad man ska kalla det. Att du tar livet av dem, sen försvinner du. Och att i folkmun och det andra ska tro, han var bara en chaufför, fast han var inte det. Och nu känner jag av kvinnan som liksom tack och pratar om, eller och tackar mig för att jag förmedlar det. Så att det är definitivt någonting... Det är ju en teori. Teorin är så. Som man har. Att det här var ett uppgjort attentat mot de här 2. Han som sitter där var ju en av väldigt mäktig politiker i Norge under andra världskriget. Och det är det man tror. Ja. Okay. Att chauffören gjorde det med flit. Ja. Så de kallar det för assassination på de här personerna. Och det är lite intressant, för då bekräftar du ändå den teorin som man har haft kring det här då. Men man har liksom inte kunnat med säkerhet säga att det var så. Nej. Men det är ganska intressant ändå att du snappar upp det. Verkligen. Jättehäftigt. Den här bilen också har ju inte varit så här för tillgänglig så att säga. För efter man tog upp det ur vattnet så grävde de ner den på en åker. Så den har varit borta i väldigt, väldigt många år. Oj. Innan den nu
är tillbaka och står här. Oj, ja. Och varför grävde man ner den på åkern? Ja. Exakt. Det är också en sån här varför. Men det här är alltså en hemlig plats med bilar. Alltså det här känner få till. Nästan ingen i hela världen känner till det här stället. Så vi är ju som från första team får vara här. Det är ju helt unikt. Den här bilskatten som är inne, så ingen vet ju om att den existerar. Nej. Så att, det är ju det som gör det väldigt speciellt att få vara här också. Bland annat den här bilen då. Men spännande att vi fick fram det. Och vi hör lite småljud runt omkring oss här. Jag vet inte om vi ska... Jag tänker så här, när du har gått därifrån ska jag ta den där och så ska jag sätta in den i bilen. Okej. Och låta den vara där. För nu har vi en längst bort där. Och så har vi en här, det är så tvärs genom hela byggnaden. Ja. Så bara rör över den här järnpinnen där. Det är ingenting som gör illa. Och du som är där nere. Du får gärna komma hit. Du bankar någonstans så vi vet vart du är. Den starkaste energin som vi pratar med oss. Du nämnde innan Vilma om att det var ett insiderjobb, om man kallar det för det. Chauffören var inblandad. Kan du se vem var det som anlitade chauffören i så fall? En annan politiker. Ja, en kollega eller konkurrent eller vad man ska säga. Någon som ville ha den makten den personen hade. Det är ju intressant det du säger. Och du är inne på det spåret också. För det är ju ytterligare en teori man har. Bortanför den här bilen. Så har vi en annan politiker. Som heter Vidun Quisling. Om man säger att han var nummer 1 i det norska nazipartiet som var. Så var han som dog här nummer 2 i makt. Om man ska jämföra dem så. Ja, jag får väldigt så här, obehag här. Alltså, han kanske blir, förlåt om jag säger det, men alltså psykopat. Alltså jag känner väldigt obehag kring den här mannen eller kring de här föremålen som är här och det jag känner av. Och att man var väldigt... Vet man hur den här personen dog? Dog han i krig? Eller alltså blev han dödad? Skottskjuten? Ja. Då är det är han jag har pratat med hela tiden. Ja. Det är ganska intressant också då, återigen, du har inte varit här. Nej. Du pratar om att du får någonting mot ansiktet. Det där var någon som visslade. Det där var som att vi fick huvudet på spiken. Typ. Som vissling? Ja. Det är det här som är så frustrerande med det här stället. Man vill bara springa mot någonting men det går som inte riktigt heller. Nej. För det håller sig runt om. Men är det han så kanske han bara... Det var som ett godkännande på visslingen bara så... Typ. Jaha. Ja, bra. Ja, coolt. Och vi håller bra. Bevakar lite ifall det händer någonting här bakom oss också. Vi går tillbaka här. För du känner av honom. Du frågade här om han blev skjuten eller dödad i krig. I och med att det var han då som troligtvis då såg till att det här hände. Men han står ju också bakom väldigt, väldigt mångas död. Och det som är att han får ju sin dom av de här herrarna här. Bakom dem också så har vi ju en av de här stolarna som var med i den rättegången. Där en av domarna då har använt och suttit vid den här stolen. När han fick sin dom så var han dömd till döden. Han ställdes ju mot en vägg och blev skjuten på. Bara det sista skottet går igen fram och så skjuter han i huvudet. Ja, då är det... Ja. Så att det är ganska intressant att du känner mot ansiktet och det är ju under krigstiden. Man får tänka att det här är ju under pågående andra världskriget. Det är ju, alltså, det var ju världskrig. Så att det Exakt. Jätteintressant. Verkligen. Vi har lämnat av Vilma nu då, så nu tänker jag vi går till den här likbilen i alla fall och vi kan väl placera ut, vi har ju med en massa instrument. Vi sätter ut en PME där, för då har vi det utspritt i lokalen tänker jag.
Så vi går dit, placerar den i mitten och så fortsätter. Vi har med SLS-kamera också. Ja. Bra, du håller i SLSen. Jag kan placera den för det är ju lite trångt emellan här. Sätter vi den mitt på flaket här kanske. Om man tänker då, tänk hur många som har haft sin sista bil här, kista som har legat. Så om vi har någon som har haft den här bilen eller legat här i en kista som är kvar kring det här, så får du jättegärna passera bara ovanför. Då kommer den spela för dig. Jag tycker vi gör så. Vi går till hotspot och försöker kommunicera där nere. Ja. Om hon har sett, var det Quisling lite va? Ja. Om hon har sett han röra sig, då borde han ju hålla sig. Försöka dra han hit. Försöka prata med dem kanske som hon kom i bilen. Testa lite EVPn, sätter mer instrument. Jag stänger bara den här rörelsedetektorn bara så kan vi gå dit. Ja. Så vi har någon kvar i bilen. Guldbrand, Oskar. Eller kan vi kalla det Johan? Är du kvar här? Marie? Är du kvar här? Jag lägger en flux på taket, se om det är någon som vill. Gör det. Det är ganska intressant att det här är en sån intressant bil i norsk historia ändå. PSN står där ingenting. Nej. För ingen uppmappning kring det här. Men man känner ju alltså En kyla här. En kyla här och att det är ett starkt laddat föremål. Men ingenting som just nu visar sig i alla fall. Jag försöker scanna av lite grann bara här runt oss. Kör det. Om vi har någon som vill visa sig. Där mappar ju upp en uniformgubbe då, men det är ju den som står där, det är inget konstigt. Den där. Eller? Vad ser jag där? Som att någon ligger på... Är det här? På bilen typ. På... Jag försvann det. Kan du komma tillbaka? Hans Roar. Det är din uniform som är här. Kan du visa det för oss? Niklas, Ja. ska vi testa och köra en diktafon-session här i bilen. Jag ställer mig här då. Så sticker jag in armen. Wow! Okej. Vi kommer starta så ni kan prata med oss. Marie och Oskar, vad hände er? Drunknade ni i den här bilen? Var det här ett mord som var beställt av någon? Kan du säga den personens namn? Lyssna på det. Ja. Marie och Oskar, vad hände er? Drunknade ni i den här bilen? Var det här ett mord som var beställt av någon? Kan du säga den personens namn? Någon röst där. Men får jag lyssna på det? Vänta. Kan vi skicka den? Kan vi byta? Några. Jag måste bara... lyssna på det där. Marie och Oskar, vad hände er? Drunknade ni i den här bilen? Var det här ett mord som var beställt av någon? Kan du säga den personens namn? Jag tycker först att han säger svag quiz någonting. Men det var det här ett mord? Fluxen? Reagerar direkt. Ja. Marie och Oskar, vad hände er?
tänker så här, gå runt och prova där. Om han har med det här att göra. Okej. Okej, prova här då. Vidun Quisling, är du här med oss nu? Var det du som beställde mordet på de här två i den här bilen bakom mig? Vad vill du säga till dem som sköt dig? Är det någonting du vill hälsa till oss när vi står här just nu? Går du fortfarande kvar här inne eller runt den här stolen eller det som är kopplat till dig här? Lyssna på den här för att se. Vidun Quisling, är du här med oss nu? Var det du som beställde mordet på de här två i den här bilen bakom mig? Vad vill du säga till dem som sköt dig? Är det någonting du vill hälsa till oss när vi står här just nu? Vet du vad den säger? Nej, vad säger Vet du du? vad den säger? Nej. Sieg Heil. Va? Lyssna på sista, det låter som Sieg Heil. Va? Shit, jag bara ryser. Sa han det? Det här låter som Sieg Heil. Okej. Vi lyssnar en gång till då. Är det någonting du vill hälsa till oss när vi står här just nu? Sieg Heil. Nej, sen. Den säger Sieg Heil. Du är fortfarande kvar här inne eller runt den här stolen, det som är kopplat till dig här. Vidun Quisling, är du här med oss nu? Var det du som beställde mordet på de här två i den här bilen bakom mig? Vad vill du säga till dem som sköt dig? Är det någonting du vill hälsa till oss när vi står här just nu? Den säger Sieg Heil. Oj. Alltså det Ja, är det är sjukt. Så det är ju starkt. Och det är... extremt starkt. Wow. Men då säger man också, även om man nu har gått över så är fortfarande tron på det så jävla stort. Ja. Så är det helt sjukt. Det är helt makabert. Ska vi bara lägga den här på hans bild? På stolen där som var med i rättegången. Och bara stå här då. Och bara stå så är vi tysta så vi får fram någonting mer. Okej. Vi testar det. Jag backar lite hit. Lägger den här så du kan prata med oss och säga vad du vill. Vi kommer vara tyst. Kommunicera till oss och gör det nu. Sån där. Jäklar vad det är som om de gick runt. Där borta lät som någon gick så här, men du vet när byxor Eller hur? så här skrapar ihop. Det sjuka är så fort vi börjar prata om det här mordet, fluxen, grönt. Ja. Det är det andra gången när vi börjar prata om det. Att den reagerar på ja. På den här bilen som var med. Vi lyssnar igenom det här för att se om vi fick igenom något. Lägg det här så vi kan prata med oss och säga vad du vill. Du kommer vara tyst, kommunicera till oss och gör det nu. Två gånger någonting. Svårt att höra. Vi får se vad den säger i efterhand.
Det är inte lika tydligt som den första där. Nej, ja. Det där. Här. Vi testar, ska vi kolla med spiritboxen om det är något som kommer. Precis, vi tar det också. För om du är Quisling, om du vill säga mer saker så kan du komma bredvid mig nu och prata igenom den här. Du blev avrättad för att du har gjort mycket fel. Är det något du tycker om det? Ni som är i den här... Åh, skrik eller? Någonting. Ni som gick bort den här bilen. Är det något ni vill säga? Blev ni mördade? Vi. Vad menar du med vi? Fortsätt. Om det är någon borta vid den här likkärran. Spela lite grann på den där speldosan. Bara vi. Tänk att kolla om fluxen. Om ni blev mördade i den här bilen, får den där att lysa grönt. Kan ni svara på den frågan? Blev ni mördade i den här? Om ni inte blev mördade så får den lysa rött. Här satt de och bestämde att du skulle arkebuseras. Vilken störning där, hörru. Ja. De här 3 eller 4 eller 5 bestämde att du skulle dö. Med ett skott i huvudet också. Är det något du vill hälsa till dem? Det finns massa tyska saker här. Det är ju till och med skor här. Av de som har gått till fångenläger. Ja. Det här är sånt ställe man gärna vill också stå tyst och bara lyssna in och se vad som händer. Ja, precis. Ska vi prova en session? Ska jag hämta en så vi kan ställa frågor? Jag kan ställa frågor på tyska. Det är mycket tyska föremål här. Ja, men självklart. Och se om vi får fram någonting. Jag får ta min telefon i så fall till hjälp. Ja, men det är smart. Okej. Var är du? Här så. Ja. Men ska jag prova att testa? Nu kan jag inte tyska så himla bra. Så jag tänker om vi tar några meningar. Släng in dem på tyska och se om vi får något svar tillbaka. Kanske på utrustningen eller på... Jag startar en MF-mätare som låter också. Ja. Och spikar den just då, när du ställer frågan då. Jag tänker om jag ska stå vid bilen. Ja. Så jag drar upp den här. Kommer den spika en gång där. Så går jag bort från din telefon så långt det går. (0102)
Blev ni mördade i den här bilen? Chauffören kom undan. Sen är en fråga på tyska då. Får vi se om vi får något på instrumenten. Och de här, tyvärr är ju de här från Norge, de här två. Men vi ser ju om det blir en reaktion. Ska vi ställa oss med tyska föremål? Ja, men jag tänker, det är så tätt här. Ja. Alltså det är så himla tätt med föremålen. Så att vi testar. Jag frågar vem... Vänta. Mitt framför oss hade vi 07. Och Lotta. Vem är här, ställer jag på tyska då, fråga. Wer ist hier? Kör en obvious samtidigt så kanske vi får svar via den då. Wer ist hier? Wer ist hier? Ljud bakom Ja, Victor. bakom. Wer ist hier? Inget. Jag frågar det här då. Om de dog i kriget då. Jag trodde Johan. Där. Det slutar funka. Ja, och där låter det ifrån. Oh, what? Får inget ljud. Om det är någon som rör sig runt oss här nu och påverkar instrumenten, kan du komma hit mot det knäppljudet och sätta handen på den. Du får gärna knuffa ner den om du vill också. Dog du i kriget, frågar vi då. Sind Sie im Krieg gestorben? Barn fick jag upp bara. Sind Sie im Krieg gestorben? Okej. Men ingenting på mätarna nu. 0102. Ska prova gå dit där vi fick EVP1. Ja. Det är höga. Ställa lite frågor mot den här stolen. Willst du Hallo sagen? Vill du hälsa någonting? Willst du Hallo sagen? Willst du Hallo sagen? Varför vi ställer de här frågorna också på tyska också, det är för att det är föremål som tyskarna har haft. Bara den här vagnen som är här bak tog de i beslag, hade. Så det är så svårt att veta exakt vilka grejer som tyskarna har, men ägaren har ju full koll. Men vi går ju på alla de här sakerna som är skrivet med historiken kring det här. Ska jag prova att ställa den på norska då? Testa det. Jag kan ju inte Vill ställa. du hilse? Vill du hälsa något? Vill du hilse? Rescue, rädda. Fick jag upp. Okej. Rädda vad då? Fortell mig namnet ditt. Smärtan är över, pain over. Men om det är någon här inne nu som vill komma hit och kommunicera med oss, ni ser att vi försöker prata med er. Det gäller alla energier här. Så kom hit, ställ er bredvid den här mätaren här och får den att gå upp lite grann, då vet vi att ni är nära, då kommer vi börja prata med er. Jag fick svinont i ryggen. Alltså mellan skulderna, du vet. Jaha. Som vi brukar få på utredningar, som att någon äter energi i ryggen. Alltså mellan. Jag frågar, ångrar du det jag gjort? Ångrar du det jag gjort? Frågar jag på norska nu, får se. Angrer du på det du gjorde? Bryt. Wow. Där var någon som... Det är någon som kommer. Hallå? Snäll. Glas fick... Hallå? Säg lek, fick jag på avlysen. Okej. Vill du leka med oss? Är det det du vill?
Ska du gå ner dit? Ja, jag måste. Vi hör ljud här nerifrån. Jag är här nu. Gör det ljudet en gång till. Vi står kvar lite. Fortsätt ställa frågor där, Tony. Vi får se om det smäller. Jag flyttar mig till lite större yta bara. Vi sa säg lek eller något där, sa jag först va? Ja. Ja, nu säger jag säg penna. Som att den i instruktioner. Penna säger vi då, vad händer då? Snabbare. Penna, penna, penna. Vad vill du med det? Ska du skriva någonting, rita någonting? Dra upp. Menar du den här bilen att den har dragits upp ur vattnet eller upp ur den här åken? Minister. Om ni är kvar här, någon stark energi kring de här bilarna, kan du göra ett högt ljud nu? Kasta någonting. Tony, Ja. prova adressera namn. Ta Quisling där. Quisling, är du här? Visa det som någonting framför mig i så fall. Jag står här. Spring förbi mig eller knuffa till mig eller bli en vit skugga. En mörk skugga. Finns det ett engelskt ord, Nicke, som heter Heil? Heil. Ja. Ja, det är H-A-I-L. Sa den det? Ja, jag har det på avlysen nu. Det är ju typ... Igen. Ja, men Heil... Vågor fick jag på Waves, inte vad det betyder. H-A-I-L. Du som rör dig här nu. Har vi adresserat ditt namn? Quisling? Eller är det någon annan som rör sig här? Gör då ett högt ljud. En liten pojke som springer runt här. Om det är du Quisling så tycker jag du är en liten fegis som inte vågar komma fram. Heil, ja det är klart. Det är så jävla intressant. Det är egentligen hail, alltså hagel. Eller hur? Ja. Men det stavas väl... H-I-E-I-L. Ja, det är typ det närmsta ordet kanske det kan komma till det vi faktiskt hörde. Ja, för det finns inga tyska ord i den där. Ja, intressant. Stänger ner telefon. Jag gör så, Tony. Jag lämnar kvar rörelsedetektor här. Ja. Så får vi se om det är något som rör sig här. Fick jag 2 namn direkt. John och Paula fick jag upp. Okej. Vi kommer tillbaka. Men så hette han ju inte. Ja, Johan i och för sig. Hello, welcome. Ska vi testa det här? Nu har vi ju gått runt lite grann här och vi fastnar ju mycket kring det här fallet. Det är inte så konstigt, det är ett lite så här starkt fall. Ja, men det starkaste EVP är ju här. Det känns som att det är en knutpunkt för det som har med det tragedin och han att göra. Alltså. Men ska vi testa en S-test? Du sitter i stolen som användes under rättegången mot Quisling. Sätt dig där och se vad du kör in på. Ja. Så kör vi en S-test på då. Så, hör ni det är bruset. Sätt igång på scannen. Ska dra ner ögonbinden. Då ska jag luta tillbaka. Där är ljudet. Lägg en ficklampa här också. Oh. Så om det finns Det här särskilda... var... jag vet inte om det var growl eller störning. Okej. Ficklampan ligger på huvudet också. Du kan fläcka om du vill om du är här. Du ser Niklas sitter nu i den här stolen. Är du här med oss? Vem är du? Ondskull.
ondskull, men det... Jag vet inte om det är... Ja, läs man sa danska eller norska. Nej, undskull, ursäkta. Undskull, eller förlåt, eller sånt där. Till dem du har tagit ihjäl. Hela stolen skakade. Hämta SLSen, Tony. Känns som att stå här på sidan alltså. Känner i tröjan. Det är barn. Visa dig. Är du här med oss? Står du bakom Niklas? Bakom stolen och skakar den. Rör Niklas. Det är vi här. Barn. Barn. Spring runt Niklas. Rör han i handen. Du är en djur bakom oss eller? Vad är det? Det lät som någon gick bakom oss. Nu går en gång till. Jag vet inte om jag sa... Vad blev det? Svårt att bli så klar av vad han sa. Det är väl... inte på engelska. Frukta mig. Mm-hmm. Vem ska vi frukta då? Kan du visa dig framför där? Det är du som går runt omkring oss. Alla. Här. Nu är vi framme på huven där. Ja, kryp 2 stycken. Framför. Nycka upp till en. Vem är du? Gå till Niklas. Här är det... Tittar jag åt det hållet så kommer det barn igenom. Tittar jag igenom det hållet Det är som ett barn här. så kommer någonting annat igenom. Försvann det tillbaka igen. Det är något litet. Exakt där du satte handen. Något annat kom igenom. Vad är du? Säg till Niklas. Skrik. Bara skrik. Borta. Kom tillbaka. Säg till Niklas vem du är och var du är. På väg mot Niklas hand. Står det vid Niklas. Precis vid Niklas. Nu står det där. Rör Niklas huvud. Jesus fucking Christ. Vi såg det där. Hela jävla stolen flyttade ju på sig. Jag trodde det skulle välta. Och så sa han sa något. Jag hörde inte vad han sa. Fuck, jag trodde det var stolen. Alltså, Gör det där igen. Gör det en gång till. Vält stolen, han sitter där. Och när jag sa rör huvudet. Jag tror han sa... men jag sa det igen. Gå upp med dig. Det går inte upp. Jag ryser hela jävla kroppen. Halva kroppen sitter på Niklas typ. Ligger lutandes på hans arm där. Då står han och sparkar på han typ med en fot. Sparkar på han där. Trycks i ryggstödet. Han försöker få ut mig ur den stolen. Han trycker med foten. Försöker få bort han därifrån. Han trycker och trycker med ena foten. Ja. Gå upp med dig. Kolla, ser du foten? Trycker som under. Försöker komma under han. Flytta på stolen en gång till. Rör hans hand där. Rör Niklas så han måste flytta på sig därifrån. Du får röra han. Rör han i huvudet. Slå till han i huvudet där. Bra. Mer. Skrik i lurarna där så han flyger upp. Visa din kraft nu, Quisling, om det är du som är där nu. Visa din kraft. Det var lätt som vi är ont. Vi är ont. Knuffa stolen där nu. Gå väck med dig. Alltså den vill bara ha mig härifrån. Ja, det ser vi. Gör mer, gör det starkare. Ta in alla själar som finns här. Gå in på utrustningen. Tryck bort den därifrån. Det vibrerar jävla stolen. Bra. Skaka till stolen ordentligt en gång för oss.
Rör hans huvud. Han är Han är ser vad? barn. Det kommer både barn och han igenom här. Det är helt sjukt. Han står vid sidan där. Nu släpper han ner foten. Nu kommer 2 på den andra sidan. Försvann den. Barnen säger också akta dig. Säger de nu. Som att de sparkar på han. Vem är du? Prata tydligt till oss nu. Arg. Jag tyckte barnen sa arg. Jag tror jag stoppar Niklas här nu. Jag vet inte om de säger här kommer han eller här Okej, kommer här kommer han. Vem kommer här nu? Vem kommer? Alltså jag svinont i ryggen. Jag känner av det. Sånt här brukar vara ibland att hämta kraft när de gör grejer mot den. Mellan skuldrorna. Bara verkar det i ryggen. Jag stoppar Niklas här. Vad jag? Åh helvete. Det var ju sjukt. För du har haft en som har stått vid din sida. Ja, jag kände det på och armen. tryckt för att få upp det. Och det sjuka när jag säger så här. För jag ser han. Och så han rör dig i huvudet. Ja. Och du bara flyger upp. Alltså det är så tydligt. Alltså- Johan står bakom mig. Så där har vi. Här står det barn känns det som. Här stod han. Alltså det var... Tänk dig att någon stod och försökte trycka med foten. Och tryck på din arm. Och tryck verkligen på att försöka få upp dig ur stolen. Fan vad äckligt det var. Jag satt på helspänn hela tiden. Jag kunde sjukt. inte slappna av där. Jag vet inte, det känns så... Förstår du när man står och du känner all negativitet som finns runt omkring en. Ja. Att det är bara laddat. Det var så jävla sjukt. Och sen barnen kom igenom, då blev man så här, vänta nu. Så jag förstår lite Vilma när hon går här. Alltså du får signaler från 2 håll. På något jävla vis. Det är som både ont och gott samtidigt. Men det största av allt kändes det bara... Jag kände mig så jävla otrygg, förstår jag menar. Och du såg när du rörde i mig. Ja. Ja, du flög ju Jag har verkligen. aldrig i mitt liv flugit så Nej. högt när någon tar i mig. Alltså. Nej. Jag satt bara där och väntade på det. Att det antingen kommer det smälla eller så. Ja, man såg att det var en reaktion på... Alltså, en Ja, det är sjukt. kraftig reaktion. Ja, vad ska jag säga. Vet du, den stolen där, det är någonting, jag vet inte om det har laddat med hand eller vad det är. Men jag menar, om du ser en streckfigur som försöker trycka mig ut i stolen och allting. Jag lägger några rörelsebollar på den där. Ja, Vi har en kamera här. Och så riktar jag den mot den istället. precis. Och så tycker jag så rör vi oss lite grann. Vi har ju ändå en PNB som står i den här. Vi har aldrig adresserat det som var med den. Vi kollar med den. Sen har vi då PRSen där nere. Där den här damen har gått. Så Precis. Ja. Men vi har ju haft smällar där nerifrån. Ja. Så tydligt lätt som någon kom in i den här byggnaden. Ja, jag och Johan hörde också under när du körde STS. Som att någon gick bakom oss. Ja. Så det är någonting som går runt där. Och sen vet vi att allt det här går ju i vågor hela tiden. Ja. Men äter de upp dig så får ju du också säga till att nu räcker Ja, men det är ryggen bara som jag ska se. Quisling, om du vill förmedla någonting eller någon av domarna eller någonting som finns kvar kring det här. Knuffa till stolen. Ska vi röra oss längre ner? Ja. Vi rör oss lite ner. Team. 4 i teamet. Ja, det är vi. Ja. Nu är vi 4 här. Vill man inte kvar här inne? Vad vill du säga med det? Vart gick man nu? Gick man ner här emellan? Ja. Jag lyser lite här. Stäng objektet. Vilket objekt menar du? Tänk om man hade sett någon mellan bilarna, vet man lyser så här. Ja. Eller se någon sitta i bilarna, bara man får en skymt. Det är en sån här förnimmelse av det. Ja, exakt. Ska vi gå ner hit då? Jag vill kolla. Står vi vid den här likbilen. King George fick jag upp. Okej. Enjoy. Njut. Om det är någon som är bunden till den här bilen. Kan du få den här att spela genom att sätta handen framför eller bara påverka den genom att gå nära den. Och du som rör dig här i byggnaden, kan du göra ett högt ljud? Kasta någonting.
Kan dra ett streck här. Kan du röra i det här dammet på de här bilarna? Skriva någonting. Ja, rörelsedetektor som ligger på en av bilarna här. Ja. PRSen ligger där, ingenting. PMB i mitten här. Ta mellmitten och gå lite grann. Jag säger bara att det där. Ditåt, men vi går dit. Det är där borta det är. Alltså Vi det kör. Vi rör oss ditåt då. Ja. Jag kör en obvious i bakgrunden här, får vi se. Ja. Direkt. Kan inte komma så jävla långt. Om det är någon som är precis framför mig här nu så ser ni hur den funkar, så kom bara nära den här, rör vi den här järnpinnen, det är ingenting som är farligt. Afraid, rädd. Kolla här. Wow. Här. Där. Wow. Oj, oj. Vi är nu i formen där. Nu formar den gamla gungstolen. Vem är det vi har här? Är det en man som är här? Terry fick upp ett namn. Är det någon som heter Terry som sitter här? Wicked Terry. Jag vet inte vad det betyder. Galen. Ja. Det är en gammal arbetsjacka tror jag från Puls. krigsfångarna kanske. Vem har vi här? Är det Wicked Terry? Är det galna Terry? Kallas du för Terry? Det är som att jag kommunicerar nästan som morse. Wow. Det var starkt, så du. Överallt, hela stolen typ. Mest kring den här skjortan. Okej. Jag tror det är en gammal arbetsskjorta från så här Join the front. krigsläger. Kolla. Join the front fick jag upp så. Gå med i fronten. Är det här din gamla tröja? Oj, vad starkt. Blev du tillfångatagen? Alltså, vad starkt. Någon tog mig här på handen också. Va? Det här blir klockan. Alltså det här... Vänta. Det känns som en kall droppe typ. Någon tog mig på handen också. Är det du som rör vid oss just nu? Fan vad äckligt. Alltså det var som ett kallt finger. Ja, jag fick Alltså jag trodde det var blöt. Alltså, man tänker att en kall droppe faller ner. Här. Så ett kallt som någon bara gjorde så här. Vad ryser. Kolla här. Här skulle huvudet varit tror jag om du sitter i den. Ser du det? Ja. Kolla. Alltså vad är det som gör sånt där? Det är ju REM-funktionen som går igång. Fick ett namn till namn. Peter. Peter? Vilka rysningar. Ja. Ja, det är jätteskonstigt. Har du dött i den här skjortan? Skott fick jag. Shot. Är det en man som vi har här? Remain wicked fick jag. Vad är det för lukt? Alltså bensin, alltså vad är det som kom? Vad? Shit vad starkt. Vad var det? Typ, vänta. Ammoniak? Nej, bensin och jag vet inte, brand. Okej. Känner du inte det? Kom här. Ja, bensin känner jag, men det är klart det är svårt. Alltså det bara slog mig rakt i ansiktet. Från ingenstans. Är det din lukt vi känner här? Huge fury. Fan, jag har fått bort den. Den sitter i min näsa. Den gick rakt in i bilden. Det blir som att det här får, alltså snabbt som fan. Thomas och Bush fick jag upp ett till namn. Alltså jag känner igen de här namnen som dyker upp. Thomas, är du? Om det är någon som har med den här skjortan att göra eller den här jackan att göra. Rör den här igen.
Ska vi röra oss neråt igen mot den här bilen då? Det är ändå där vi har haft. Så fort jag kommer nära den här bilen, det var så jävla ont i ryggen alltså. Får du ont i ryggen Ja, igen? då kom det tillbaka. Precis när jag kom in här så kände jag, kom den här värken tillbaka igen. Jag fick Mellan skulderna alltså. Jag får inga utslag när vi går ner hit. Så du som var vid gångstolen och det, kan du komma hit? Kan du gå ner till den där stora stolen här och sätta dig i den? Här, jag blir alldeles iskall här. Och så. Jag står precis här. Jag får som en kramp i ryggen, jag kan inte förklara det. Det är som att de trycker ihop skulderbladen. Alla muskler bara drar, får jag fan kramp i skulderna typ. Men vi gör så här då. Vi tar ut den där PRP:n då. Ja. Och sätter det här i fickan. Ska vi ta ut PRP:n? Ja. Ställ den här ute då. Ta den hit. Ställ den här. Här på. För det är precis när du kommer in i det här området. Är det något det sista ni vill göra nu innan vi går härifrån? Är det något ni vill hälsa till oss? Knacka hårt någonstans här. Prova. Kör du den här diktafonen. Ja. Jag vill stå där om det är dig de käkar på. Jag ska testa bara så här. Jag ska flytta. Vi ska lägga lite fokus på en annan bil här också bara. Ni kan tänka er så här att den här bilen hittar de innanför en vägg tillsammans med 7 andra bilar som den här baronen hade haft. Så han hade murat in dem i väggen. Varför gör man det? Är det för att gömma dem eller? Jag har ingen aning. Så jag tänker vi kan ställa frågan. Sätta den här. Och så ställer vi frågan bara. Om det är något som är kvar vid den där bilen så. Om det är någon som är fortfarande kvar vid den här bilen. Gå nära den här manicken jag satt där. Så inte den repar din bil. Det är också så här, varför gömmer de i väggen? Om du vet Nej, i slottsväggen alltså. Det är ju... Ja. Ja. Ja, men vi testar. Vi får se, dyker upp ett utdrag där så. Vi ligger där. Men jag testar väl någonting, jag äter min rygg här. Jag tar en diktafonsektion jämt där då. Ja. Vem är det som går med mig när jag kommer hit? Sitter du på min rygg? Säg vem det är som står vid den här bilen framför mig nu när periskopen går igång. Kan vi få ett namn tydligt? Vill att vi ska lämna det här billagret. Coolt att du dyker upp. Direkt jag börjar köra diktafon så börjar jag på bilen där. Nu ligger det på 2 sprön åt 2 håll här. Ja, statiskt fält som indikerat. Kan du tända upp alla de där ljusstavarna? Vem är det som går med mig när jag kommer hit? Sitter du på min rygg? Säg vem det är som står vid den. Vem är det som går med mig när jag kommer hit? Sitter du på min rygg? Sitter du på min rygg? Säg vem det är som står vid den här bilen framför mig nu när periskopen går igång. Kan vi få ett namn tydligt? Vill att vi ska lämna det här billagret. Wow. Jävlar. Det var som någon tog min hand här precis. Ja, det var det beröring också. Wow, vad coolt det var. Alltså lätt bara som fingrar som bara... Det är ingen spindelväv här men... Lätt beröring bara. Ska jag kolla? Kolla om någonting är jämte. Det är så här också. Jag ska köra en diktafon bara precis vid handen här. Det som var och rörde min hand precis här nu. Jag låter den vara tyst en stund så kan du prata med oss. Det var en grej, liten som dök upp och försvann. Fast på andra sidan, i bilen. Okej.
Det kommer vara tyst här nu och kan du bara säga vad du heter och vad du vill? Ja, det får jag se. Vad coolt. Men ändå, ja. Vi ser då. Det som var och rörde min hand precis här nu. Du måste redan vara tyst en stund så kan du prata med oss. Okej? Det kommer vara tyst här nu. Det är vi. Ja, men innan. Var tyst en stund så kan du prata med oss. Hör du inte? Det som var och rörde min hand precis här nu. Du måste redan vara tyst en stund så kan du prata med oss. Akta dig. Ja, något. Det där. Ja, för den första lät också som flytta på dig. Okej? Ja. Det kommer vara tyst här nu och kan du bara säga vad du heter och vad du vill? Där. Kan du bara säga vad du heter och vad du vill? Det var små uppmappningar bakom i bilen. Ja, jäklar. Precis här bakom dig också. Det fortsätter verka ryggen alltså. Fan vad sjukt. Ja, det här är en sån utredning också. Vi är här för att titta på energierna och när vi är här nu så är det som sagt man får kontakt med någonting. Men ska jag bara ta en snabb resumé vad jag tycker det är ju det där Sieg Heil. Att det är fortfarande anknytet till den tankesättet och så jävla starkt att du skriker ut det fortfarande. Men också i den stolen, alltså, när vi ser hur någonting försöker trycka upp det, alltså, jag rör vid ditt huvud och du bara flyger i samma sekund. Typ. Ja. Men någonting är det ju. Definitivt. Som rör sig här. Men det känns som att det är han som är starkast. Han kanske har med så mycket annat här inne att göra så att det är han som fortfarande är här. Så kan det vara. Ja. Oh. Helt otroligt att få tillgång till så många laddade föremål och vara jämte den bilen som är ett av Norges största cold case. Ingen har någonsin utrett detta hemliga billager som är fullt med bilar från andra världskriget och som ligger i Nordnorge. Vi börjar med Vilma som får direkt kontakt med många som vill prata. Och vi hör som om någon följer oss i lokalen. Hon ser också en kvinna i bröllopsklänning som går mellan bilarna och Ovliusen säger wife. Utrustning börjar indikera på att någonting rör sig i lokalen och vi hör verkligen hur någon går runt oss. Vilma får också in någon bil som har varit med i en olycka och står då vid den bil som är kopplad till cold caset. Efter att vi berättat om bilen så får Vilma in att detta var uppgjort och att dessa 2 personer skulle omkomma. Vi kör en diktafonsession och på frågan om detta var ett beställningsmord så indikerar fluxen på grönt. En av de starkaste EVP som kom igenom när vi står vid stolen som var med Quislings rättegång var på frågan: är det någonting du vill hälsa till oss när vi står här? Då kommer ett ljud och ett ord som låter som Sieg Heil. Niklas provar en Estes metod och det som sker är så intressant när Tony ber någonting röra Niklas. Han reagerar kraftigt på det och SLS-kameran mappar upp någon jämte stolen som försöker att putta Niklas bort från stolen. Det var helt otroligt att få möjligheten att uträtta detta hemliga bilager med så mycket tragisk historia. Denna utredning kommer vi aldrig glömma och vi är så tacksamma att fått möjligheten att få se och vara nära en bil som är en del av Norges största cold case.